Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens adventskalenderöppning. Och det är 24 days of beauty från Kicks. Och den här kalendern är ju med beauty favorites från Kicks Beauty, Monsoon, Skin Treat och Budgie. Och jag är exalterad, jag älskar både Kicks Beauty, Skin Treat, Budgie. Monsoon har jag inte testat jättemycket från, men allt jag har testat har varit fantastiskt. Den här är lite sönder, det här var en spoiler tydligen. Den har nog lite i... Det var ju tråkigt, i lite, ja, den har nog gått sönder lite, men det går bra, och 14 här uppe har spruckit lite också. I mitt fall så gör det absolut ingenting eftersom jag ska riva upp den här lilla busen ändå. Det här är alltså Kicks egna, kan man väl säga, det här är märken som ingår i samma paraply som Kicks och lite så. Så att jag är taggad på att testa. Den är länkad med en reklamlänk nere i beskrivningen. Jag öppnar massor utav adventskalendrar. Jag tävlar ut bland annat en stor ifrån The Body Shop. Jag tävlar också ut en från Revolution. Och mycket, mycket annat. Så stanna kvar på kanalen gärna. Prenumerera. Men framförallt, om ni är sugna på den här kalendern, glöm inte bort att använda min reklamlänk som är här nere. Det gör att jag tjänar lite pengar och kan investera dem i att köpa fler kalendrar. Sen vill jag också säga att den här och Kicks Beauty-kalendern som kommer i samma veva har jag fått gratis ifrån Patriksson som sköter pressen för Kicks. Det är inte ett samarbete, det här är inte sponsrat content, men jag har fått dem gratis. Så nu tänker jag helt enkelt att vi kör igång. Så här ser den alltså ut, den är ganska stor alltså. Jag tror att produkterna här är ganska stora, för den är ganska stor och ganska bred. Och jag är väldigt, väldigt taggad. Det luktar väldigt, väldigt gott. Antingen så är det bara någonting som luktar väldigt gott, eller så är det någonting som har gått sönder. Det är lite oklart. Här är lucka nummer ett, och det är sån här som man, små luckor som sagt, som man öppnar. Första luckan är någonting som jag älskar, och det är handkräm. Det här är Skin Treats Deep Hydrating Hand Cream. Och det här är som sagt en handkräm. Jag älskar handkräm, jag pratar om det i varje kalender. Älskar att få det, älskar att smörja mig, älskar allting. Jag tror att den här kommer vara nice, för att jag tror att det kommer vara mycket smörjande. Då ska vi se, handkräm i första luckan. Jag tror att jag ska slita av de här så att jag slipper att leta sen. Lucka nummer två är, nu ska vi se, oj, någonting ifrån Monsoon. Det här är deras Daily Detox Charcoal Soap Bar. En sån här fick jag, sorry för spoilern, i en Olens, eller i den här Myself and Friends kalendern som var från Olens. Den har jag fått redan. Den luktar som en dröm, jag sparade den då, och jag kommer nog spara den här också. För att jag älskar att använda såna här djuprengörande tvålar till mina penslar och svampar. Och såklart i kroppen också, eller som handtvål eller så. Nummer tre, eftersom den här är sönder här uppe sen så vet jag vad det är här. Så jag tror att det var nummer fem, jag har slavat bort luckan redan. Men nu är det i alla fall nummer tre, nu ska vi se. Mm, jag åt precis mat och jag har indiska kryddor mellan tänderna. Hoppas att ni inte ser det. Här är det ingenting. Nu ska vi se. Okej, den här produkten som är nummer tre här, den är här nere. Här är den. Det här är hårnålar ifrån Kicks Beauty, antar jag. Behöver alltid, ganska ok att få i en kalender. Dock så är den här kalendern inte jättebillig. Så att lite snålt, men det beror på hur den overall ser ut med produkter. So far, so good. Det är bara lucka nummer tre, men lite snålt. Nummer fyra. Nummer fyra. Så är det en... Oh, det är sånt där massageverktyg tror jag. Det här måste vara från Kicks Beauty, eller? Det här är som en spatel. Åh, vad kall och skön den var. Spatel, och sen så är det någon typ av massagetool, tror jag. Älskar sånt här. Ni brukar älska det i mina Instagram tutorials också. Spännande, den känns fett lyxig. Alltså verkligen. Okej, det här börjar ju gött. Nummer fem då måste ju vara den här Skin Treat luckan då som var öppen när jag öppnade kalendern. Och det är Skin Treat Instant Hydration Light Body Lotion. Och det här är med avocado oil och chia oil. Oh yes! Luktar sjukt gott. Jag älskar som sagt att smörja in mig, så det här tror jag kommer vara en bra kalender. Verkligen. Femman var det. Nummer sex är här. Nu ska vi se här. Gå här. Nora, jag ska bara... Någonting... Aj, jävlar, min nagel! Aj, använd inte naglarna som verktyg. Hoppas inte Berina, min nageltjej, såg det där. Sorry, girl! Oj, oj! Aj, vad ont det gjorde med min stackars nagel. De har rätt mycket utväxt och gör rätt ont.
Det här är från Kix Beauty Eyeliner Stylo. Jag kan inte svara på om det här är en liquid eyeliner eller en kajal, för att jag vet inte riktigt, men den heter i alla fall Eyeliner Stylo. Kommer inte bryta för att jag tror inte att jag behöver något av det, men nice nonetheless. Den tror jag att många skulle vara tacksamma för. Nummer 7 är första produkten ifrån Budgie. Och det är en av mina favoritprodukter ifrån Budgie. Nu ska vi se. Det här är The Ultra... Nej, jag ljög. Det här är inte min favorit för jag har inte testat den här. Det här är The Ultra Hydrating Shampoo for Thirsty Hair. Mm. Älskar Budgiesar. Oj, den råkade spruta lite. Älskar Budgies produkter, älskar doften, älskar konceptet, älskar färgerna på förpackningarna. Älskar Budgie, jag har testat ganska mycket. Men det här är kul, shampoo. Ganska schysst storlek också faktiskt. Det här är ändå 60 ml, den här kan man ändå testa en fair amount liksom. Vad sa jag nu, den där var nummer 7, sen behöver vi nummer 8. Det är rätt stora luckor i de här, det tycker jag är viktigt. Och där kommer då balsamet antar jag, yes! Luktar lika gott. Så shampoo och balsam i schyssta storlekar, de här ska jag absolut testa. Jag har ju nyligen testat Ida Weiss nya shampoo och balsam och det har inte varit en favorit hos mig. Så jag har gått tillbaka till mina favoriter, men jag skulle kunna testa en sväng till. Och där var det då. Nu ska vi ha nummer 9, den är här borta. Där är det från Skin Treat igen, en sån här liten flaska och det är Clear and Pure Enzym och AHA Peeling. Och det antar jag är till kroppen. Ja just det, den här tror jag att det är den jag redan har, eller? Det är den som kommer i en vit tub typ. Är det det, så vilket jag tror, är det med glycolic acid, står det eller? Ja, glycolic acid, det här är alltså till kroppen. Älskar den här. Jag har nästan gjort slut på den, kommer antagligen att vara med i Emtisarna som ni får kanske nästa vecka. Super super kul med lite skin treat, det är en av deras bästa produkter tycker jag. Nummer 3. En scrunchie! Det var en väldigt, väldigt fin scrunchie. Dra på trissorna. Jag gillar den här. Jag vet att alla inte kommer tycka om att få en scrunchie i sin kalender, men jag gör det. För jag älskar scrunchies. Och det här var en så fin färg. 100% gonna keep. 11. Från Monsoon är det en 7 AM shower. Och det här är också samma som vi fick i Åhléns kalendern. Luktar som en dröm, vi har redan ställt den i våran dusch. Så kan spara den också. Duschtvål och sånt kan man ju aldrig få för mycket av. Säger jag som har 7 hinkar med sånt. 12. Intensive care, intense care. Body soufflé. Okej. Okay. Body soufflé från Skin Treat. Okej, okay, jag måste testa. Åh gud, det är en sån här, älskar sån här. Det här påminner mig jättemycket om konsistensen på Camellia från spa-serien på Body Shop. Så här fluffig. Åh, yes. Luktar som en dröm. Okej, okay, den där, det är alltså doften är black crowberry och black quinoa. Luktar som en fucking dröm. Den här kommer jag köpa i full size direkt. Alltså jag känner det redan nu. Den här kommer jag älska. Jag bara vet det. Intense moisturizer. Älskar allting med intense. It's the best. Nummer 12 var det. Den här är en av de bästa kalenderna hittills tycker jag. 13, en liten handbalm ifrån Monsoon. Sen har vi också redan kasserat in i år. Handbalm. I like it. Älskar handkrämer. Lite overkill kanske med 2 handkrämer. Men det är i alla fall olika. 14. Det var ju den här som var lite sönder då. Här i så är det lite badsalt och jag har inget badkar så den här kommer jag inte behålla. Men oh jävlar, det är den här som luktar i kalendern. Jag sa ju det att någonting luktar antingen eller så är det någonting som är sönder och den här luktar som en dröm. Älskar. Superkul. Jasmine, fig och vetiver. Jag vet inte vad det är. Men min syster har badkar så hon kommer att få den av mig. Vad sa jag att det var för färg? Jag tänkte säga 14. 15. Där är det någonting från Budgie. Jag hoppas att det är fler saker från Budgie för jag vill alltid testa deras grejer. Nu ska vi se här. Nej. Det är i alla fall deras dry shampoo. Och jag tror att den här har jag inte testat innan. Det här är The Multitasking Dry Shampoo for Mankind. The great stuff, texture and medium volume, instantly refreshing, 100% vegan. Jag tror att allt från Budgie är vegan också.
älskar deras andra. Jag har använt volymtorrschampot och den här som är som ett foam. Så jag ser mycket, mycket höga förväntningar på det. I like it. Gud, det är typ, jag vill inte ge bort någonting ur den här. Jag kommer spara allting till mig själv. I nästa lucka så är det ifrån Monsoon, deras overnight foot mask. Jag pratade om det i en annan kalender, vilken det nu var. Att jag är så himla torr om fötterna. Och jag tror att det var ju rituals kanske. Så jag behöver verkligen göra någonting åt det. Så den här får väl också vara kvar. Den var plomberad också, jag väntar med den ifall att den blir dålig. Jasmine Fig och Vetiver. Så det är ju samma doft som de här badkulorna, eller badsaltet. Stor storlek också, den här är nog full size. I like it a lot. I'm excited. Sutton. Den är något typ ett verktyg igen. Oj då. Åh nej. Oh no, den åkte ner mellan blockorna. Vad ska jag ha den här till? Det är så här stämjärn. Som man kan höra. Jag vet inte. Är det ett... Det är väldigt oklart. Jag antar att det kanske står på baksidan här. Jag får väl läsa mig till det. Det är något typ av vapen. Eller ett stämjärn. Plinging! Ja, jag vet inte. Kanske någonting till håret. Ja, jag vet inte. Det är, allting är så väldigt oklart. Så väldigt, väldigt oklart. Jag får ta reda på det, hörni. 18, ni kan väl vända på det här i slutet och se vad som står på baksidan. Från Skin Treat så har vi fått en antiperspirant, alltså en deodorant, om jag någonsin kan få ut den. Det kan jag inte. Skin Treat 24 hour effect antiperspirant, quick drying. Jag behöver verkligen en ny deo. Men jag är ganska kinkig med deo. Den luktar nog kanske lite för mycket. Min favorit har varit i många år den här. Aloe veran ifrån Body Shop, för den luktar ingenting. Men jag tycker inte riktigt kanske att den håller mig torr längre. Men jag kanske ska testa den här. Den luktar inte jättemycket. Luktar lite grann, men inte jättemycket. Inte parfym eller så, den luktar mer någon typ av så. Spännande. Kul grej att få en kalender ändå, det måste jag ändå säga. Jag är excited alltså. 18. Sen är det 19 här då. Och där är det en kam ifrån Budgie. Oj! Hejdå kammen! Åh hej! Hur att man är smidig, hörni. Åh! En kam ifrån Budgie. Den här är det många som frågar om man kunde köpa löst. Men den här kan man bara köpa i ett kit, tror jag, om de inte har ändrat det. Och oavsett så har jag en sån här innan, men jag älskar den. Så den här gör ingenting att det fick en liten till. Sugo! En handkräm till ifrån, eller handbalm då, ifrån Monsoon, den här gången i crushed citrus och crisp grass. I'm excited. 20. 21. En pencil brush. Nej, men en borste. Och den här har jag också. Det här är double concealer. Det är en fluffig sida och en platt sida. Och jag har en sån här som jag tycker mycket om. Även om inte jag gillar dubbelsidade borstar så himla mycket, så är det här faktiskt verkligen en bra pensel. Så den får absolut vara kvar i mitt liv. I like it. Jag kommer inte ge bort skit på den här utan badsalt. Sedan är det från Kix Beauty och jag håller på att slänga det i marken. Och det här är faktiskt Charcoal Gel Mask. Mattifying Skin och Tighten Pores. 10 minuter. Tror inte att det är någonting som jag själv behöver, men gillar ju verkligen masker. Kul, jag har hört bra om de här typen av masker. Jag har inte testat någon från de här från Kix Beauty, men de ska vara bra. Så det var ju väldigt roligt tycker jag. Den tror jag att många skulle tycka var kul. 23. Ja! Från Budgie. Det här är det som jag pratade om innan att jag älskar. Det här är volym dry shampoo. Och den här har jag gjort slut faktiskt på två stora tror jag. Älskar den här jättemycket. Det här är verkligen en kanonprodukt. Kul! Åh! Så himla glad. Jag önskade mig själv i huvudet att det skulle vara mycket Budgie. Och det tycker jag ändå att det var. 23. 24 är här uppe. Det är sista luckan hörni. Nu ska vi se. En mascara! Och de här har jag också testat! Det här är Kix Beauty's Powerful Intensity Mascara.
Och den här har jag också testat. Jag har några stycken kvar som jag inte har testat, men den här vet jag att jag har testat. Så himla kul grej att skicka med. Om man ändå ska skicka med någon typ av smink liksom. Men nu måste jag ta reda på vad den här stämforken var för något. Nu ska vi se, på baksidan här så står det. Den här måste ju vara ifrån jo, Large Hair Pin Gold. Hair Pin Gold. Jag får ju ta reda på hur man använder den här, men jag vet inte. Jag vet verkligen inte. Och så den där grejen som jag testade i början var ju en spatula, som jag sa. Så bara kolla om det är någonting annat som jag hade. Budgie Hair Clipsen, de här var faktiskt från Budgie med. Hair Scrunchie. Ja, men gud. Just det, jag skulle, ja. Jättekul tycker jag. Det här var verkligen en helt fantastisk kalender. Om man inte har testat så mycket från Budgie, Monsoon, Skin Treat, så kommer ni älska den här tror jag. Jag har testat en hel del ifrån märkena, älskar att stå bakom alla märkena, minst då Monsoon för att jag testat minst. Men överlag en helt fantastisk kalender. Den här är en av de bästa hittills tycker jag. Om man vill ha massa grejer olika och inte bara smink, så är det här en av de bästa hittills faktiskt. Superkul, inte speciellt dyr heller. Om ni handlar här, glöm inte bort att använda min reklamlänk. Tack så mycket för att du är här och tittar. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!